Lau, eller? Tja! Tja! Nu är fan ute med en ny vlogg igen. Det har inte blivit så mycket på den här kanalen, vi har bara släppt den. Men idag, nu är det äventyr igen på gång. Så vill ni se mer av vad vi gör liksom, som är bilrelaterat i denna filmen, så kan ni kolla min vanliga kanal. Men nu sitter vi på stationen i Norrköping och ska ta tåget till Falun. Falun? Nej, det där var inte Dalborg. Falun? Det är inte Dalborg. Falun? Det är till Mora. Det är Falun. Det är väl värmländ. Ska du prata nu? Dalmål. Ska vi... Ja, skitsamma. Vi ska till Dalarna. Så jag tänker att vi filmar ju lite vad vi gör. Denna helgen, vi ska vidare ner till Boråsen. Just nu filmar jag med mobilen för att jag hade ju glömt att ladda min DJI Osmo. Så ja, det blir en liten vlogg på vad som händer denna helgen. Vi ska faktiskt, när vi har varit i Falun, så ska vi vidare ner mot Borås. Denis mormor bor där. Mormor och morfar. Ja, mormor. Jag har en morfar också. Nej, och imorgon ska vi faktiskt på Laxdammuseet i Borås. Yes. Så du så chockad, precis som du hade glömt. Är du bara, ska vi? Ja, det ska vi. Ja, jag tänker att vi säger inte mer än så just nu. Så ser vi helt enkelt vad vi gör den här helgen. Får ni bara följa med. Det blir kanske inte så mycket bilrelaterat i den här filmen, tror jag inte. Jag ska försöka hålla bilarna utanför den här filmen. Men lite blir det kanske. Så vi filmar väl när vi är framme i Falun. Då ska vi sitta på tåget i 4 timmar. Kolla Netflix. Netflix and chill. Yep. Ja just det kan man inte göra på tåget. Det blir jättekonstigt. Gå på toan. Bara 10 meters klubben. Yep. Ja just det. 2 meters klubben kan man. Om jag tar. Ja, vi ses i Falun. Hej hej. Nu var vi i Falun. Hur säger man Falun? Falun. Falun, ja men det. Du var duktig. Ja, jag tyckte det var rätt bra faktiskt. Ja, så nu är vi här. Aldrig varit här. Jävla, fy fan åka tåg så länge. Det kan vi aldrig göra igen. Grodan. Grodan. Ingen som vet om Thomas är ändå. Nej, alla känner dig som Grodan. Ja, tror det. Och de som vet ju att han här har haft en lite rolig bil. Ett tag. En liten bil, röd, som du nu helt plötsligt ska sälja. Ja, känns inte helt rätt, men det kommer väl till användning. Jag är ganska lyrisk, känner jag. Jag tror det är bra. Ska vi visa den kanske? Där. Och nej, det är inte en vanlig Lipo igen. Jag har haft jättemånga nu. Men det här är något helt annat, vet ni. Kolla. Det är en Lipo GTI. Men vi börjar med att putta igång den då. Nu behöver du inte filma när vi puttar av bil. Det kan inte du vill ha med riktigt. Men alltså det vinklar inte. Vår DJI Osmo.
Vår DJ i Oslo har beslutat sig för att lägga av. Gimbalen vill inte riktigt funka, så jag måste kolla för det och se om vi kan få det att funka. Annars får ni helt enkelt stå ut med att ni vloggar med mobilen. Och sen blir det väl lite material från den stora kameran. Men nu sitter vi i en ny bil. Så vi behövde inte ta tåget hem. Det var ju skönt. Så vi har pratat med Grodan, som ägde den här bilen innan. Hängt lite med honom. Sen har vi träffat en annan, Andreas Vadell heter han. Och sen så har vi hängt med Patrik, som jag aldrig lär mig efternamnet på, så jag tänker inte ens försöka. Häggemästare eller någonting. Något sånt tyskt är det i alla fall. Och så har vi åkt lite Corvette med honom. En sån där Corvette som man måste putta igång. Man måste tydligen göra det med nyare jänkare. Det tydligen kommer tydligen så från fabrik. Så nu... ja, ni kommer inte få veta så mycket mer om denna bilen. Det kommer vi filma mer på min vanliga kanal. Men nu är vi på väg till Borås. Så nu har vi bara 5 timmars körning framför oss. Så det känns ju bra. Japp. Mm. Vad ska vi göra i Borås då? Till min mormor och morfar. Ska vi göra där då? Sova. Ska vi bara sova? Nej. Vi ska till Laxdonmuseet imorgon va? Ja. Mm. Och sen ska vi eventuellt kanske lite en runda till Göteborg med. Ska vi hem till mig? Ja. Till mitt hemland tänkte jag säga. Mitt hemland. Ja, nej, så ni får väl hänga med lite på våra äventyr. Och så får vi se hur mycket vi kan filma på Laxdonmuseet. Vi får väl fjäska lite då och se om vi lyckas. Jag vet faktiskt inte om man får filma. Jag har ingen aning heller faktiskt. Men där kan vi kanske göra. Ja. Om inte annat. Men någon av dem är ju förmodligen där. Johan eller Tony eller Niklas eller vad fan heter Lenny. Ja. Någon av dem är ju förmodligen där. Så att vi kan ju säkert prata med dem lite och kanske få med dem på kameran lite kanske. Folk ska till Rättvik. Det är så här Classic Car Weekend. Jag vet inte hur många som har skrivit till mig och trott att vi ska till Classic Car Weekend bara för att vi ska upp hit. Men jag känner att vi skiter i det denna gången för att vi har alldeles för lite tid till det. Så att det blir inte det denna gången. Nu är klockan redan 7 på kvällen och vi har 5 timmars körning framför oss. Vi är framme klockan 12 på natten. Gött. Det är gött det är det. Man får känna att man lever. Yep. Så får jag köra in den här bilen med 5 timmars körning nu liksom. Jag har ju chans att lära känna bilen. Så det är väl bra, tänker jag. Men vi ses sen när vi gör något annat. Tänker jag. Yes. Ja. Hejdå. Läng till vänster och sväng vänster in på påfarten väg 40. Dit ska vi. Mm. Ja. Nu är det... Du ska ligga så att du kommer till påfarten väg 40 mot Jönköping igen. Nu är det andra dagen på vår vlogg. Oh, vad ska vi då? Laxdonmuseet. Ja, nu jävlar, ska vi till Laxdon och jaga ett spöke. Ja, det ska bli spännande faktiskt. Så nu är vi faktiskt i Borås. Vi tog inte lupen idag. För att de här vägarna, det är typ som att köra upp i Mount Everest ungefär. Med en låg bil. Nej, men typ lite så. Så vi åker fast två idag. Så vi ses. Vi får se om man får filma på Laxdon. Det vet vi inte ännu. Vi ses då. Han rullar vår skjuts och nu är vi framme. Denise, hon är så jävla kittad med fria grejer. Det är bara jag som inte är riktigt lär häftig. Men här, här har vi det. Jävlar. Nu är vi framme. Nu måste vi futta med att vi är här. Ja, men det är kul. Nu går vi in. Jag ska ha någon sån här biljett här någonstans. Ja, nu går vi in. Vi ses där inne. Ja, då har vi varit på Laxdonmuseet. Som ni säkert förstod så får man inte filma där inne. Och det trodde, det var lite det vi trodde också. Men när vi har stått och pratat en del med Niklas var faktiskt då. Tog emot oss. Jävligt trevligt. Skitkul att träffa han live. Så nu ska vi väl gå ner och ta någonstans och se om vi hittar något fik eller någonting. Så jag tänkte sen ikväll när vi har landat hemma och vi har typ smält lite allt vi har upplevt. För att det hände ändå lite grejer där inne. Ja. Så tänkte jag att då kan vi väl sätta oss ner och så kan vi berätta lite för er vad som hände. Så får ni hänga med då. Men nu ska vi se vad som händer i Borås. Typ ingenting. Men, ja, men detta var skithäftigt var det.
Så har ni inte varit här så åk hit. Det är jättevärt. Det ja, det var det. Nu ska vi turista i Borås. Kolla. Där har ni Pinocchio. Picka. Kult. Vi åkte till Asien istället. Sugen på fisk. Kult. Vi hittade en sån här asiatisk butik här i Borås. Right. Ska vi köpa något konstigt här inne som vi kan smaka sen? Mm. Ska vi hitta något roligt? Oh, kräftor. Eller vad är det för? Black Tiger Shrimp. Fan vad häftigt. Oh, den kan man slå i huvudet på någon. Åh, oh, fan, kolla. Häftigt. Ska vi komma hem med en fisk till din mor? Torkad fisk. Där. Ja. Vi kommer hem med en fisk till din mormor. Bara, hallå, vi vill ha denna serverad ikväll. Mm. Den vill vi ha. Den då. Ja. Man har helt plötsligt handlat en del av påsen med asiatiska grejer. Ja. Mm. Om man inte har någonting att filma och göra så skaffar man sig någonting att göra. Så nu ska vi se här. Jag är inte riktigt överens med min ISO på den här kameran ännu. Så kanske. För den är ju på auto. Nej, den är inte på auto då. Du ska köra ut ur rondellen bara så du vet. Mm. Vilken rondell? Var ska vi? Hitåt. Nej, så nu har vi köpt massa konstiga grejer. Vill du jag ska bära dem, ser det ut som. Ja, tack. Jag ska bara se den. Oj. Nu har vi köpt massa konstiga grejer här. Vi kan visa sen när vi kommer hem. Kan vi testa någonting? Ska vi testa allting ikväll? Ja. Din mormor kan vara med. Vi var med och testa. Ja, jag tror det va? Eller så testar vi det när vi kommer hem. Ja. Vi får se. Men vi har köpt någon jättekonstig dricka. Palmhjärta har vi köpt. Konserverat palmhjärta. Det har jag aldrig testat. Vad mer? Köpt något konstigt godis. Räk. Crackers. Vad köpte vi mer? Färsk guava. Ja, massa konstiga grejer. Vi får se om det går att äta. Jävla häftigt då. Coolt. Jävla kom tåget med. Det var ballt. Vill du gå ner så nu testar vi igen. Man kan tro att vi är utomlands. Mm. Fast vi är faktiskt. Det här får ni räkna med. Det är extra effekter, specialeffekter. Men vi är faktiskt 20 minuter hemifrån va? Japp. Mm. På Omberg. Åk hit om ni inte har varit där. Det är ett tips. Det är jättefint. Väldigt blött är det. Men det får man räkna med. Nu har det gått. Ja, nu har det gått en vecka sedan vi var på Lappstorg. Ja. Och vi har skulle spela in ett avslut länge, men vi har inte haft tid riktigt. Men vi tänkte att vi skulle berätta lite. Jag hoppas ni hör oss bra. Mm. Men, jag har kollat och det verkar funka bra. Så vi har solen mitt i trynet här också. Ska vi byta plats då? Nej, men det är lugnt. Okay. Nej, men jag tänkte att vi skulle bara berätta och gå igenom lite vad vi faktiskt upplevde på LaxTon. Jag hoppas inte att detta ljudet blir jobbigt att lyssna på. Det märker jag sen när jag sitter och redigerar. Men vi chansar på att det funkar och så chansar vi på, hoppas vi att det inte kommer massa folk här hela tiden. Mm. Men ska du dra och berätta vad du kände alltså, om vi drar igen liksom? Om jag minns någonting. Nu har du gått ett tag som det var. Nej, men det var väl i där spegelsalen eller vad det var. Som jag kände att jag blev väldigt gråtfärdig liksom. Mm, så fort du kom in dit så började du må dåligt. Jag blev alltså, öppnade dörren nästan. Ja, jag blev väldigt emotionell liksom. Mm. Jag kände att jag ville börja gråta i den där spegel. Jag kände mig jättemycket så fort vi gick in där så kände jag, fick ju jätteont i huvudet. Mm. Så fort vi kom in i den här spegel korridoren då. Mm. Fick jag jätteont i huvudet. Ja, det är lite som du säger, man kommer inte ihåg så jävla mycket, men
Jag kommer ihåg sen när vi gick in i dockrummet då. Mm. Det var ju skithäftigt. Alltså jävlar vad läskiga dockor det fanns då. Och där kändes ju, alltså det kändes speciellt då. Ja. Där finns en docka som inte har någon mun. Den är jätte... Jag fattar inte vem som gör en sån docka. Det ser ju typ bränd ut. Ja, det ser ut som man har brännskador i hela ansiktet. Den, det var någonting jävligt läskigt. Mm. För jag ville inte lämna den dockan. Nej, inte jag heller. Jag kände att man ville liksom kolla på den hela tiden. Att den bad om hjälp liksom. Man blir typ besatt. Man kände att man kunde... Hade du haft den hemma så hade man nog blivit besatt. Det var något konstigt med den dockan. Alltså. Den var jättekrimpig. Så är ni där, så spana in den dockan. Och stå där ett tag och se vad ni känner. Vad hände sen då? Just det, sen gick vi in i det där andra rummet med clownen som hänger. Det var ju faktiskt rummet efter då. Ja, i slutet där väl. Fast det var ju inte i slutet. Nej. Det var ju precis innan man går in i den nya delen. Där hänger en sån här... Många av er hade nog en sån clown när ni var små. Med så här blå satindräkt med massa stjärnor på. Ja. En hatt. Jag hade en sån när jag var liten jag i mitt fönster. Med, har jag för mig. Men så stod det då en historia om de som hade skickat in den här clownen att de ville inte ha den längre för det hände massa konstiga grejer runt omkring den. Hunden hade ju blivit helt knäpp. Och den brukade snubba på sig och grejer runt omkring den rörde på sig och flyttade på sig och sånt. Så stod det då att man kunde ställa sig och kolla och se om kanske clownen började röra på sig för den var helt blickstilla när vi kom dit. Mm. Den hänger i ett snöre och så. I ett ben liksom hänger i. Mm. Där finns ingen, jag kollade och jag kände, och där finns ingen ventilation, ingenting som kan få den till att röra sig. Där finns ingen elektronik, det är ingenting som är riggat, ingenting. Men jag stod där ett tag och stirrade in i ögonen på den här jävla clownen. Och då såg ju både du och jag. Jag såg det jättetydligt för jag stod så nära, men du såg ju också det. Hela clownen började så röra sig i sidled. Det var precis som att den ville vända sig om, men den klarade inte det riktigt. Så den började röra på sig. Det var skithäftigt. Och när jag hade stått och kollat ett tag så var det precis som att ögonen började snurra på dem. Jättecreepy var det. Så det är ju någonting med den, helt klart. Och var gick vi sen? Sen gick vi in i den nya delen va? Den de har byggt ut nu. Ja. Blir det ju. Med kyrkogården och det där. Och... Det var skithäftigt då. Och där i första rummet då. Där fastnade jag ju vid en tavla också. Jag måste se om jag hittar någon bild på den tavlan eller den damen. Jag sa ju, det var det första jag sa till dig, bara den här tavlan har jag sett innan. Men jag kan fortfarande inte säga var jag har sett den. Men jag är helt säker på att jag har sett den tavlan innan. Mm. Jag har aldrig sett den så jag vet inte. Men det är inte på Vadstena slott vi har sett den då. Jag måste nästan gå in där och kolla, det är inte där vi har sett den. Känns nästan som det är där jag har sett den. Jag vet inte. Det måste vi kolla. Mm. För det är jävligt coolt om den hänger där också. Mm. Det var någonting med den tavlan. Och sen så gick vi in i det här djävulsrummet med demoner och djävulen och sånt. Det var mer skithäftigt. Mm. Där kunde man lyssna på folk som har varit besatta och sånt med hörlurar. Det var äckligt alltså. Det var riktigt hemskt att lyssna på faktiskt. Ja. Men jag måste säga en grej som inte jag kan inte förstå det. För när vi var där så var det minst 3 eller 4 barnfamiljer. Med småbarn. Vi snackar 5, 6, 7-åringar. Jag kan inte förstå hur man som förälder kan ta med sitt barn dit faktiskt. Okej, att om man är lite äldre. Typ 13 är väl... Alltså när man ändå börjar förstå lite mer hur saker och ting funkar. Men jag kan inte förstå att man tar med sina småbarn dit. För det de kan uppleva där, det är ju ingen som vet hur de kommer att ta det eller hur de kommer att uppleva det. Nej. Det kan man ju inte veta förrän efteråt. Kan vi gå förbi? Yes, jag passar här så länge då. Det kommer massa turister här hela tiden så vi får avbryta ibland. Men nej, det har med barn. Jag kan inte förstå hur man kan ta med sitt barn. Och ingen kritik mot LaxTon, men jag tycker nog ändå att man skulle haft någon liten gräns på en åldersgräns. För alltså, vi är ändå gamla, man har kanske upplevt mycket grejer och man kan liksom smälta det på ett annat sätt. Men jag som ändå är gammal liksom... Jag var ju tvungen att gå ut och ta luft sen. Jag mådde jättedåligt. Mm. Jag var helt slut dagen efter. Mm. Jag vet inte hur ett barn tar det. Jag menar, tänk alla frågor de har. Hur svarar man på de frågorna som förälder? Det var en familj som sträckte över de här hörlurarna till sin typ 6-åriga dotter.
Hon var äldre än han. Det var ju en son. Men det var ju två stycken. Ja, men han var yngre. Han var väl i 6-årsåldern tror jag. Hon var väl 7 tror jag. Något sånt där. Ja, du, 6-årsåldern sa du? Ja. Det var ju det jag sa. Mm. Ja, 6-åriga dotter. Ja. Ja. Nej, men det är det jag menar. Bara, jag menar just, alltså just den åldern. Att man sträcker över ett par hörlurar där någon ska få lyssna på hur någon är bisarr. Och liksom... Lyssna på en exorcisten, alltså när du är 6 år gammal. Och det hade aldrig jag gjort. Det, liksom. Nej, jag mådde faktiskt dåligt när jag såg det. Jag tycker inte det är okej. Liksom, de barnen kan få men för resten av sitt liv. Jag tycker inte det. Det är inget familjeresemål, tycker nej. Jag. Då ska man vara äldre i så fall. 13 tror jag är bra ålder, för jag är ändå hyfsat mogen. Man inte, alltså så här... Man kan, man kan liksom förstå det mer när man är lite... Ja, jag tycker och barn är oftast mer liksom öppna också för exakt, det. Barn är ju mer mottagliga liksom. Tänk så tar de någonting med sig hem då. Alltså, det är oftast barn som säger bara, mamma, vad är det för något i mitt sovrum som jag när jag var liten? Ja, jag också. Jag var jätte liksom. Jag såg massa grejer när jag var liten. Mm, jag med. Nej, så det tyckte jag inte var okej alltså. Nej. Sen gick vi till det här rummet med med Black Mirrors där man kan stänga skinket för sig. Och så gick jag i mitten spegeln och du gick bort i spegeln längst till höger. Mm. Och så kommer du ut sen och du bara, såg du inte? Det blev helt svart framför ansiktet och så bara försvann man och såg massa grejer. Jag bara, va? Nej, det kände inte jag. Så jag fick gå in i ditt bås sen. Mm. Och så fick jag verkligen försöka anstränga mig. Och då upplevde jag med det. Det var skithäftigt. Det blev så här, alltså det blev precis som ansiktet stängs av. Mm. Och så det är precis som du trycker på en knapp och så blir det bara en svart bild. Ja. Liksom. Helt svart och sen var det liksom... Ja, då började det snurra för mig. Ja, för mig med allt bara liksom började skaka som vore jordbävning liksom. Det var jättehäftigt. Jag vet inte om det är... Jag kan inte förklara om det är något övernaturligt. Eller om det är en... vad heter det? Som trollkarlar gör, vad heter det? När det är en inbildning eller så här. När det är något... Alltså för om du kollar på någonting tillräckligt länge och bara stirrar på det till slut så blir ju det suddigt. Ja, så jag vet vad du menar. Ja. Så det kan ju vara en... jag kommer inte på vad det är. Nej, inte jag heller, men jag vet vad du menar. Det kan inte vara något övernaturligt. Det kan ju vara... Jag kan inte förklara det, men det var ju jävligt häftigt, var det? Mm. Och sen gick vi tillbaka till den här clownen igen. Och då hände det samma grej igen, fast inte lika mycket. Nej. Och sen så pratade vi lite med Niklas, men han var nu lite stressad. Mm. Så vi hann inte prata så mycket med honom. Men... ja, vad tyckte vi då? Det var jävligt bra, med sig ett. Jag tycker man ska åka dit om man inte har. Vi vill åka dit flera gånger. Det var... jag skulle vilja ha en sån riktigt guidad. Ja, det får vi ta nästa gång. Ja, så att man kan... Ja, nu kommer alla här. Mm. Jag har ju tappat mig helt. Nu har vi stått här typ 20 minuter och väntat på att folk ska futta klart vattnet. Jag vet inte hur många gånger de har futtat vattnet nu. Jag fattar inte hur länge man kan futta vattnet. Men tydligen så kan man göra det jävligt länge. Och de måste vara helt dyngsade. Men nu kan vi filma det sista tror jag. Jag vet inte var vi var. Vi snackade, ja vi pratade med Niklas. Mm. Men han hade inte så mycket tid att prata med. Han kändes lite stressad. Ja. Men nej, det var kul, det lilla vi hann prata med han i alla fall. Och ja, jag tycker fler ska åka till Axtamuseet. Ja. Om man har chans till det. Men de får faktiskt vänta någon som kommer nu. Så ja, med det. Ja, jag vet inte hur vi ska sammanfatta. Laxdammuseet. Vi ska i alla fall gå härifrån snart för det börjar blåsa jättemycket. Mm. Det här gör jag inte om. Oh, många tagningar vi har gjort nu. Men nej, jag tänkte avsluta filmen på en lite speciellt sätt. Du ser helt jättetrött ut för detta. Jag fryser. Det gör jag med. Nej, men jag tänkte... jag tänkte fråga dig en grej. Jag tänkte fråga dig en grej. Får jag chans på dig? Ja. Jag tänkte alla skulle veta nu. Så folk kan sluta fråga. Ja. Det blir inte så romantiskt som jag tänkte kanske. Det är jävligt kallt och det är blött. Massa turister och det blåser som fan. Men... ja. Det var därför jag envisades med att vi skulle stå här. Ja, vi avslutar filmen nu. Det är kallt. Det är jättekallt. Tack för att ni kollade. Mm. Och så ses vi i nästa film. Där det inte är så här kallt.
Men åk hit när det är varmt, för då är det säkert jättefint. Fy fan vad kallt det är nu. Ses jättefint. Hej då! Hej då!